Imorgon på lördag rullar A-laget till utomlands när vi reser till Kongsvinger och möter norsk elitserielag Kongsvinger i träningsmatch. Vi har fortfarande lite bekymmer med sjukdomar i laget så att laguppställningsmässigt man kan inte säga mycket än, men Charlie Torstensson ska stå i målet och imorgon vi ska presentera en nyförvärv som har ankommit till Lindesberg idag och ska träna första gången med oss idag. Men jag hoppas att vi kan göra en bra presentation imorgon och spela en bra träningsmatch så att vår försäsong går på rätt håll också imorgon. Tjena, Sam Perstedt här, född 94, kommer från Stenungsund från början. Juniorfostrad i Frölundas organisation. Vart en sväng i Almtuna, juniorerna där ett år, känt på allsvenska lite med A-laget. Sen en sväng i Arlanda Wings, ett år i Varberg nu och ja, nu har jag precis anlänt hit och ska gå på is idag och köra första matchen imorgon i Norge där mot Kongsvinger. Imorgon möter vi norskt elitserielag på en tuff bortamatch. Följ oss gärna på hemsidan eller på Facebook. Jag heter Felix Zetterberg och jag spelar på hemmaplan.